om du får säga till eftervärlden, vad tror du om de här fyra besättningsmännen som fattas fortfarande? De ligger ju inte runt planen, det vet man idag. Vad tror du har hänt med dem? Om du, med din... Ända tills du dök upp här så har jag tänkt så här. Alla har omkommit. Låt dem vila i frid. Det var min tes. Men sen, och alla de här ryktena som kom så där, det fick man ta för vad det var värt. För mig, ingenting. Men nu så finns det, som du har visat, ingen annan, en teoretisk chans att de kan ha tagits om hand. Och ja, vilket öde som möter i Gulag, det vet man ju. Och där kan de inte ha blivit så där fruktansvärt gamla. Och de visste ju inte så många hemligheter som det var värt att spara dem för. Nej. Vad gjorde man med fångar? Som, de var ju civila, va? Vad jag förstod. Vad gjorde, måste du ha hört senare. Vad tror man att man gjorde med dem om man tog ombord dem? Ja, men det beror ju Vilket på. fartyg tror de hamnar på för det första? Ja, det kan ju vara ett KGB-fartyg, ett sånt där gränsbevakningsfartyg eller vad som helst. Troligen är sådant. Det är deras område. Det är GRUs område. Tillhör de GRU? Vart åker de med dem då? Sticker de Till in land, direkt? till land, till havs, till Tallinn, vad som helst. Och sen? Sen vidare, någonstans. Till förhör då, eller? Ja, naturligtvis. De är viktiga att förhöra de här, eller? Alldeles säkert vill de det. Ingenting är för obetydligt för KGB och GRU. Nej, nej, nej. Och när de förhör de här, då får de ju reda på precis allting. Ja, men de visste. Ja, de fick i så fall, så fick de veta. Vad gjorde ni där? Ja. Vi spanade. Vad hade ni för utrustning? Ja, AP4, AP5 och så bla bla bla. Allt upp det där. Ja. Vad vet ni om sovjetisk radar? Ja, i huvudet så visste de väl ganska mycket. Det var inga stora, det kan inte vara några stora överraskningar för ryssarna att signalspanare från Sverige kände till ett stort antal sovjetiska signaler. Det tycker jag inte. Tror du att man lät de här, är de kallar, man säger ju att de kallas för spioner då på rysk sida på den Ja, tiden. det Låter det man dem leva då, eller vad tror du? som, det var det som jag diskuterade med några utav de här killarna När var det? en tid innan det här. Jag kan inte säga. Det står inte i den redovisningen, men den första. Där Du har står alltså diskuterat de här frågorna med besättningen det. Ja, innan de blev nedskjutna? ja, med våra killar, några av våra killar, jag minns inte vad. Vi var ju medvetna om att det fanns en risk, även om Ekberg till exempel, han var en byråkrat och ingen risk, vi åker med väster om Midwaters och så där vidare. Men de. Du var alltså lite orolig? Ja, jag delade deras oro och jag sa till dem, vilket Ekberg förnekar, att de skulle gå till Ekberg och via honom kontakta flygvapnet och be att de åtminstone fick en skenanställning som sergeanter eller fanjunkare eller vad som helst. Därmed bärandes uniform. De kunde ha blivit sergeanter i reserven. Då hade de inte kunnat betraktas som spioner. Så var resonemanget. Men Och vad hade det inneburit, tror du, om de blev betraktade som spioner? krigsfångar. Kanske det, ja, det ryssarna, det vet man ju aldrig, för de kan bära sig åt hur som helst. Men det var ju en teoretisk chans att de kunde, precis som de tre flygvapenkillarna, bli betraktade som krigsfångar helt enkelt. Och chansen att
att överleva lite grann hade varit större. Nu var de, om de nu togs, är de, var de utlämnade på nåd och onåd hur mycket som helst.